Idag så är vi på Högskolan i Gävle där vi ska testa guiden i en grupp som jobbar till stor del med arbetsmiljöfrågor. Innan har vi haft två digitala möten, så idag blir det för första gången, kan vi kalla det för en befintlig grupp. Så det ska bli jättespännande. Mitt namn är Andrea Eriksson. Jag jobbar som forskare på KTH och min roll har varit som expert att leda arbetet med att ta fram den här guiden. Guiden, det är en vägledning till arbetsorganisationer hur de kan arbeta med att skapa en bättre arbetsmiljö för hbtqi-personer. Innehållet i guiden bygger på en kunskapssammanställning som har gjorts om hbtqi-personers organisatoriska och sociala arbetsmiljö. Och syftet med guiden är att omvandla kunskapen från kunskapssammanställningen till praktiska råd, verktyg och reflektionsövningar som gör att arbetsorganisationer aktivt arbetar med de här frågorna. Jag heter Kajsa Soleryd och jag jobbar som samordnare för lika villkor här på Högskolan i Gävle. Vi har ett ganska aktivt arbete för lika villkor och inkludering, men vi har saknat ett konkret verktyg just kring hbtqi-frågor. Idag när vi har fått testa guiden så har vi tagit del av vilket konkret verktyg det är, både kunskapshöjande men att det också väcker egna reflektioner men också reflektioner kring oss som organisation och arbetsgivare. Den har framförallt lett till många bra samtal som kommer att ge oss energi i arbetet framåt. Vi kommer att använda guiden i vårt systematiska arbetsmiljöarbete, mest utifrån att det är ett väldigt konkret verktyg att få till samtal och utbildningar kring en inkluderande och respektfull arbetsmiljö. Det är viktigt att ta fram guiden eftersom vi ser i forskningen att det finns arbetsmiljörisker för hbtqi-personer, och då är det också viktigt att de motverkas. Vi hoppas ju i slutändan att guiden ska kunna bidra till en bättre arbetsmiljö för hbtqi-personer.